tycker att det känns som att jag har mött librettot här ute på fältet. Alltså det är ju så att Magnus har ju skrivit rätt bra mycket nu alltså. Och det är många scener som egentligen idag har spelats upp av en ovetande ensemble i form av en landshövding till exempel med oförmodade accenter som plötsligt bara ryter och han bullrar in, slänger sig ner och säger någonting väldigt starkt på en gång han har kommit in. Ja, det är det IFK Norrköpings klubbhus som nästa anhalt. Idrottsrörelsen måste vara ordentligt mogen innan man går in och gör den här aktiebolagsformen för att komma till rätta med momsfrågorna. De stora delarna som vi tycker är orättvist idag, det är när man momsbelägger transferövergångar på utländska spelare. Det är när kanske 6, 7, 8, möjligtvis 10 år. De andra frågorna som är momsrelaterade på arenor och försäljning och annat, det är någonting annat. Eller en lite mer in-house-fråga då på något sätt. Men när jag tar upp, om du får ett arrangörsbidrag av internationella förbundet för anordna VM och du måste sitta och trixa sådär för att inte slanta 25% i skattbasen, det kan inte riktigt vara Guds mening, för utlandet undrar vad jag håller på med. Är det här bara något som vi gnisslar händer? Ja, mycket dramatiskt. Men vad ändå, om man jämför med den här, alltså IFK Norrköping, vilken alltså trovärdig affärsmanna konkretion liksom, de jag tänkte också på det. Det är inget sånt där, alltså cheferna är inte några jävla filosofer utan de förstår sin roll, de vet sin plats i samhället, de utnyttjar liksom. Och ändå ser du också en tydlig målsättning. Alltså de leder fram till, ja det här kan ju leda till att vi någon gång kommer att få se det här och det här. Ja. Det kommer ju bli mer kultur i operan. Just den här splittringen mellan kultur och idrott har jag valt bort. Men däremot så är det ju så att kulturbegreppet är också väldigt brett och det finns ju med också i operan. Vi har mer konstkultur, ja. Det är den skillnaden vi har. Precis, men det finns ju också då representanter för museirörelsen och för så att säga symaskinsrörelsen. Och som sagt, en färgning av en karaktär kommer till med landshövdingen för rikspolischefen Björn Eriksson som är imponerande. Alltså han har ju alla formanter som vi säger i operavärlden på plats. Han skulle gå igenom vilken orkester som helst. Absolut. Vi kommer ju få höra mer om honom ikväll, dock är det då belagt med filmförbud när vi ska bevista en middag på residenset i Linköping. Men våra ögon och öron kommer ju att vara öppna. Ja, Motala kammarkör ska sjunga för oss också. Det ser vi mycket fram emot och vi har väl lite hopp om att få sjunga med. Ja, om det faktiskt blir Kung Liljekonvalje. Det är det vi hoppas på. Finns det ingen sån här ministersång som det finns kungssången? Nej, det finns det inte. En kulturhymn? Kulturpolitikens egen hymn. Ska vi ha det i operan som inleder? Alla får sjunga med. Ja, vi kommer ju ha allsång i operan i alla fall. Det kommer vi ha.